Det finaste jag vet, det är att bli sams. Ja, att bli sams, det är verkligen jättefint. Ja, ja. Du, kan inte du och jag bli det? Sams alltså? Nej, men alltså, det går inte, för vi måste bråka först. Men, sen kan man bli sams. Men, fattar du inte det, korkskalle? Vem kallar du korkskalle? Din dumboll. Men alltså, vem kallar du dumboll? Din fjantklant. Vem kallar du fjantklant? Din stinkbomb. Hör du, din rusk. Så. Vänta nu här. Vi håller ju på att bråka nu. Ja! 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 Då kan vi bli sams! Ja, men det kan vi ju! Ja. Förlåt! Förlåt mig! Ja, förlåt min vän! Oh. Ja, jag älskar att bli sams. Jag med. Det är det finaste jag vet.